Ja, god dag. Jeg heter Kåre Mortensen. Jeg er leder i en del som heter Orska ute i Ungvarsstående. Vi tar tidligere ut i Arjun. Først skal jeg si takk for at vi får høve til at fortelle hva vi er og hva vi gjør. Her er sånn Jobmatch 2020. Og jeg har så valgt at jeg skal så gjøre en stort ivelig i hva vi arbeider vi og Orskadøyden. Først så er vi 5 folk her på i løtene. Vi er trutcher akademikere, en samskipare, og akkurat nå er en student fra Froskabarseten her som gjør bacheloroppgave innenfor Orsko-visent. Til det, og jeg skal bruke cirka et kvarter her på til å fortelle deg om hva det er vi gjør. Og som det ser av skjermen her, så er iveskriften det grønne orskeskiftet. Det går ut på at kanna og være vidt til at avvirke så er at vi lägger om från att bruka olja och försko orskeskipane till att bruka värande orsko. Det ska fortälja syndrom, och ska fortälja några dömer om gröna verkskattlander som vi är igång vid. Och så håller jag syndrom hur vi får fler herrar att lytta, bättre vi skulle till att göra orskeskifte, men också innanför kjolt öka att arbeta vid orsko. Här, det första, det som allt går ut på, allt detta øvelse vi er igång vid, som det har vært igång vid det senaste kanskje 20-30 årene, det er hvordan kunne vi få de føreske orskoframløsene å være ur føreskere i orsko, og ta før man også særlig om elorsko. Man gjør værende orsko om til el, og så kører man den ut i samfunnet i kjøkkenen de føreske elskipene. Og her er det at halven her så ikke det en meting av hvordan elnøsland kan få växa från i det och fram till 2030. Och jag ska inte för detaljer men i det så jag det att här är då cirka 400 gigawatt-timmar av elorsko som är framlöjt i det. Det ser orskofälla i åkken som framlöjt det mesta av det. Så för att titta av dock att den nästa 20 åren så för tamparten som ser ger för att växa, men så för att komma elorska från att vi får bruka orskot lite husen så kan uppvitt. Det är först trudje stabbande så ger det skethus och allmänna stonar och byggningar. Så för att bilfärslan av landet för att bruka elorska så spekla till detta gola. Och så vill det utnavren bäge bröder, gravkickber, men också så bryr som till dömes havsbrunne foglafyrre för att bruka elorsko steinfyrer til at det blå, at det grønne her. Og så som blå i overst av toppen her, det er vi først til åkne parter av fiskevinnene eller sjøvinnene for å bruke el. Det kan til dømes være elebåter som sikler nær ved land og som kunne lø om nattene. Det kan være underting også. Så at hvis det for å gjenge så er som det beste fallet kan, så får jeg fordoble, eller må jeg fordoble elnøslene fra det er knapt 400 til i 3 knapt 1000 gigawatt-timmar. Det er en stor avbjøring og en stor mulighet. Så er det også så at hvis vi gjør det, så får vi samstundes at minka om oljenøslene, og en mynd her på kan vise det. Altså, som sagt så er det her det som vi det bruker olje til. Vi bruker olje til elframløsler, til hitte husen tjokken oppvitt, til å køyre ved bilen og tjokken, og utenaren bruker også olje. Og fiskevinnene bruker øye nekva olje. Helten av de oljene vi bruker för fiskvinnene. Og i den bruker vi knappt 300 000 tons av olje. Gånger alt ordentlig vel, og vi får at legge om til el, så får at denne her oljenøsland her på en. Hun får minka tjokken åren i 20, og er vi et ordentlig gå, så er alt det her kommer nesten ned av 0 2030. Det er eneste som tar etter, til som blå i stappen, og til sånn til skipene, og tog at de vant av det ikke for å være lukket latt at elektrifisere som hit. Dette her er så en gang som vi kanskje kan man si ikke tjokkene synder, men som vi også arbeider hardt for at nå. Så helt her på en, hvordan skulle vi få fætter i seg her grønne orskene, hva for muligheter har vi til forhånd, og det som vi har det er at vi har vattnorsko, vi har vindorsko, vi har soløsene som vi ikke får bruke årlig igjen, og som man sier, hvis vi skulle ha 1000 gigawatt-timmar, så er det 100 fra vattnet, 840 fra vinter, 40 fra sol, det meste er vinter. Og skulle vi utbygge vinden, så skulle vi ha utbyggt nekka, og vi er i gang til dette nivåene, men så skulle vi ha 140 megawatt av nødvendig vindorsko for å klare dette her til en større avbjøring. Og jeg skal ikke først lengt til noe, men kostnaden kan være om en 2-3 milliarder å gjøre det. Vindorskan, dette kan hitje sin rett til tog.
Alltså vindorskan till sådana vindmiller som standa uppe i hejan. Det skjutjast och det här har ett anrinn omkvarve. Det här är att göra något om via kanna och kortlägga. Det som är det största anrinnet som det här var är det visuella det är skjutjast. Ser man för att välja det rätta stöjene så släpper man undan till ljö från dem. Så man så inte hörer till man är nå långt väck från huset och till skugga kasta solen skinner jag där. Där kan man också sörja för att det är så mycket snack väck att det genererar. Så annars är det visuella som det så inte här så gång det funta säger efter här runt om miljoner till andra trubbelage och men en part av det som miller upp är att göra omkvarvsarrensmätningar som vi då standa för här i huset. Och det ska göras ordentligt, så man dokumenterar vad det är som händer när man brukar länd till vindmiller. Vi har också gjort ett evelit som visar hver förr man kan sätta miller upp. Och som du sa Johannes så sätter vi 140 megawatt av millon. Det svärar till en trusch stora miller som är större än det här där säger 3 megawatt part. Hver kontar stand i förrjon och här ser rei och öken ner till visa öker som är ordentligt väl ägna i tillta. Och så är här standa miller långt nu. Här i huset heja, om man får havna standa ösne miller, och i Västmanna standa miller. Här och öje miller vi vill sätta upp, och så är det andra öker ösne, sandöten här arbetar man ösne vi sätta miller upp. Så byter man millerna ut av förjar så som det visar som kosten är. Det här öker som sånt är väl ägna till att sätta vindmiller upp, gå vinter. Så kan man få 140 megawatt. Utan att man brukar allt förjar som det så här är nekvætt som inte är brukt. En annan möjlighet för att sätta miljoner upp som mer och mer kommer fram till är att man säger okej, vi vill inte bruka allt länd i tjockon eller så nekvætt länd i landet, vi vill hellre färre till tjeck för dem och ta kunde man förstilla sig om man lägger miljoner här ut av tjeck nästan för förjar. Och så pjörs man inte sitta mer på land till en annan möjlighet. Och det är allt öliga spännande framtidsperspektiv perspektiv vi tar om här. Ska man ha vind och vindorsko in i våra orskoskipan så är det allnöjt att vi gömma orskna väl till att det är så att vindorska hon är så under bära vintern bläser och här har vi ett helt öliga nekva vindmiller som till döms så ser vi att vi har en trusch av stora vindmiller uppe. Så är det öliga nek framlöst att ha det nekva vinter. Och det här framlöstarna, hvis vi skulle ha fätra ögonen som ogöjmarna. Och en måte jag gömmer på att det är att man har vattenbyrgingar som är en som är lagre och en som är hagre. Och så sätter man pumper och vattenturbiner upp. Och så tar det nekva vinter så pumpar man vatten härifrån och här upp till. Och det vill säga man lyfter vattnet upp och så färdar orsko och så gömmer man orskorna på den måten. Ta det så ungen vinter och man har bruk för i orsko i elskipan i tjockon. Så lätt man vattnet renna nyrat från de högre byrgingene i tjocknen av vattenturbinen och så fär man ström på den måten. Så det här är all nöjligt att göra, att utbytja vi sådana pumperskipan kallar vi det. Hvis vi skulle kunna få en ekka bors ur till nekva vindorskene som vi har. Här så dömer om hver vi kunne gjøre orskegømsler. Man kan gjøre i Vestmanna. Her er testen gånger ute på at her man brukar byrgingar som er i forveien. Og her i Vestmanna og Sorøyden, her er langt og nå byrgingar. Og så kan man bygge ut her. Og når vi bare for å gjøre, jeg hadde ikke skulle bruke mer tid til dette. Så er det så løs at selv om man har nekva vindmiller og sånne orskegømsler som hatter, man går med orskene i vattnet, så er det likevel tøyer, her som det leiper vindorske av, eller elorske av, så at man har snakket vindmiller, så er det så øyland stor i framløstet til tøy. Vi har en mynd som viser at til dømes i 2030, så får man hava en 140-130 gigawatt timer av orsko som man ikke kan få fætra tøy at det passar så ut att säga att det är nekva vinter man klarar sig brukarna och själv man går in i orkgångslån så lever det lukka av öliga nekva av. Att här är töllen här är ordentligt stor. Det här är nästan nog till, den orskan här är nästan nog till att driva alla bilarna för. Hvis det var att man brukte gärna bättre det. Så det här är en avbjörning att få hesa orskan till höldar och så får jag lukka ut till att fortälja och dömer om några gröna verskatlander som allt hänger sammanvis när jag har tås om till nu. Och det första är fortälja om det är två gröna verskatlander som vi då arbetar vid här i Ungvarsstånd det senaste året. Och det som det går ut på det är att finna några orsko-nöjdare som kunde
bruka orsk og ta i hon i ibeskåt, altså nettopp hese her orskene her på som vi har kortlagt her. Orskan som i ibeskåtet som vi annars ikke får brukt. Hvordan kunne vi brukt henne? Der kunne vi til dømes og gjennom elebate, hvis vi gøyma orskene, eller kjeipene, og på batterier, ta ut i nekk til av henne, og det det ofte om nottene, så kan man bruka nekk av henne. Og en annen øyelig oppløkt mat jeg gøyma det på, det heter mindre lorvik. Man brukar nekva bygningar her, legger en fjärde skipan i mittelhusen her på, og så kan man gøyma orskene og i større vattenbeholderen om nottene, eller ta det nekk for iverskåsorska, og bruka den atter til det mindre. Hesa her verskatlander her køyra nu, og gonger alt vel, så fyrir som båtene blå bygder, og enda her skipene blå gjørt i 2021. Det ligger en filmer av neten, der du kunne sutja, sintenare løsning av vesen på om verskatland, du kunne bare fære inn og heimasynne til ungkvarstånd, så finner denne her filmen der. En annen verskatland som vi har haft, eller nekk via gjøre det seneste 20 årene, det en biogasverskatland, og det enda nå vi at et fela under bakka fra som heter Forska har byggt et biogasverk oppi norran fra havna. Og dette biogasverket teker med tøvun fra landbunainom, det teker med deion, laks under elbruknon, og øsne skattene fra de større smålstøvnene. Kanskje opp med 30-30 tons om året av råevne, som så får inn i dette biogasverket. Og så framløy det biogas, og det biogaset blir så brent gjennom motorer, og så framløy det strøm til nettet til Sev og hita til fjerde nett i havn. Strøm som sværer til 1900 husarhalt, og hita sværer til 400 husarhalt. Og her så får man noen utgangsheitøy som øyne virusmidler, nek bedre enn de tøyene som bøndene har i dag. De kunne så køres ut til landbuneien og spære når det ikke var kunstøven. Dette et øyne spennende og slåbrødende verskattlande for. Og Forska, som et av feilet, har skrivet at om vi vilja brøyding og menning, så må vi jant og samt forska okkon. Vi forska okkon da vi sutja nødja mølløkar, og ta vi gjøre okkara pars for at løysa større og smarre avbjørngar for okken sjolve, samfellet og for heimen. Det en god iveskrift til torra virksomhet. Så det sista, det hvordan får vi flere herer at lytta. Altså, det nyttar ikke nek at vi gjør hverandre orsko, nødja orsko framløslo, hvis vi ikke øyne brukerne. Og for brukerne så må vi lytta, og nek må ta arbeid, bei anstaklinger, men øyne virkjer, og stånar, og det allmänna og kommuner. Og så et annet som øyne bare lukka nevne her til at hvis vi andre enn bare SEV skulle komme inn og arbeide av elmarknaden, så det nøyt at man vet hvordan det koster å framløye, eller at drive et net og at flyta elorsk og gjøkne et net fra en framløsested til en brukere. Man husker seg til dømes at til en privater som framløyer og gjerne vil slippe å selge til sine egne kunder, så må han vite hvordan han bruker nettet, betale det som rett for å bruke nettet, ikke mer, ikke minne. Og på den måten kunne vi få flere folk inn og hette øke som et øye størst, øke, og som de sutja, som for at menneske øye negv. Vi i gang, og det allmänna gjør også sånne ting. Altså, til dømes har man gjort lover om at man får MVG at man setter skiftet fra olje for til hitapumpa, og man får MVG at man kjøper en elbil i stedet for en bensinbil. Og man har også gjort det så at man får en særlig lån pris av elen og til hitapumper og elbiler. Så vi røyner, og av det samme så gonger det også skjøtere vi at skifta. Disse myndene her viser hvordan jeg gjør det skipene kommer. Så seneste årene til suttje til gonger nek skjøtere nå, og nå gonger det faktisk rettelig kjøtt her. Men allikevel, til sammen er det en knappar 1000 gjør det skipene nå. Men så det også en luft og vatten i det skipene, og det betyr og en fjerde skipene er også i havn, så akkurat dette mynden her viser hver i husen som man finner seg gjør i dag. Vi nå kommet opp av 2000 hus kanskje som har grønne orskjelder. Det mangler stadigvæk en 16 000, så her lengt etter mål. Men dette en god byrjan. Det samme ved bilen nå. Det viser seg at dette her biler som skjelter ut 2019, dette blåa, for hver måned. Det ser ut at det ligger under 20. I 2020 det reimyndene her, det ligger også under 20, men det seneste månedene det færre pom, 15, 18. Dette her en gang, og nå en spennende gang innenfor elbiler, det er at elbilene blir bedre, men man får altså MVG-atterbering, og man får lagre elpris. MVG-atterbering er for man får hvordan så 2 år rett.
det ser nog gott ut vid tog, och man kan hitta efter här och att elbilarna växa, det samlade talet av elbilen. Nej, det är det inte. Det är elbilen som skällt för första år. Det är så inte att det växer. 2020 är det cirka 100 bilar som skällt. Så nu har vi över 200, ganska 300 elbilar tillsammans förrjön, och till en bara en brökpart procent av alla bilarna. Men hvis det her gången fortsätter till 2020, så kan det gott vara att en helt stor part av bilen förrjön är elbilar som kommer köra på varandra i Orsko. Och här, hvis vi hittar till framlöjssyna, så är det här att traditionellt är det bara SEO som har framlöjt. Men det ber oss till så smarre framlöjare släppa fram med. Det arbetar vi. Och de framlöjare som är småer som kunde göra mån till stora orskskipanene, det är solorskoanlägg som kan lägga touchen i husen, som kunde framlöja el, som först kunde brukas till huset självt, och så att han det som är rätt och kan färra in av nätet och andra kunde bruka det. Dömer om det är att man sätter solorskoskipanene av husatök, och här är ju negg husatök i förrjön, så färr man negg husatök så gör det negg av mån. Här kan man bruka det stora virkene som heter dömi här. Det var en pelagisk att förra. Det tätje här är nog störst till ett halvt megawatt av solorsko. Så det rör om att få aktivera de små brukarna till detta och ösna utnägen. Ett annat döme är små vattenorskoverk. Det är öliga nekvar öjer i förrjön som har nekvatten och så allt öjer runt. Och det här mynden här visar att spilde något verk som är just och kvivvik. Här är en vattenturbina. Teker vatten under i A-hebant utan att det sassnäcka särskilt för omkvarvet och framlöjer hita skolan och svimmehillen och badnagar och i bygden här, och på den måten spär man ekva olja. Spännande verskatlan. Hon har akkurat kommit igång nu i oktober i år. Och nu ska det bara ända, och som det så arbetar vi vid omkvarstående medvist vid skiften från olja till varandra orskokällor. Och det är bäge tar vi att komma till hur vi framlägger ta varandra orskna och hur vi brukar dem. Och vi har störst fokus på att få fler herrar att lytta. Och med den andra sidan vi på nu och arbetar vi ett år en orsko- och överlagspolitik som ska vara galdande fram till 2032. Vi drar in att få nutjar och kanske, inte bara kanske, men mer lejaliga trader för framläggare som skulle själva komma in nätet, som jag nämnde i Janet, de som kunde sätta solorska tösen till sig, eller små framläggare ut i landet som brukar ägnar till att göra till att framlägga el till sig själva och centrum av nätet. Ja. Och så hittar vi då också att hur byggnaderna SEO kan brötas så han kan lejas till en mer modern framtid här som sagt vi är ännu fler som skulle vara vid till att göra det här öka ännu mer dynamiskt och större vid tiden. Så som det så är det ett väldigt spännande öka, och då kan jag ända vid att säga att tid som har hukt eller hittat ner är det ung folk som har hot till att göra mån framtiden, så kunde det också få ett intryck av att när vi heter öka här är det några möjligheter, och det är spännande möjligheter, och några utbyggningar kan man säga. Tack för det.